Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal, det är jag som är Karven. Och idag så ska vi faktiskt spana in nya uppdateringar till Overwatch. Det var väldigt länge sedan vi körde Overwatch på kanalen, så vi ska inte spela Overwatch idag, men vi ska spana in den nya uppdateringen. Det är ju så här, Summer Games har äntligen kommit. Idag, det kom igår kväll kom det, 4 augusti. Jag hade läst någonstans att det skulle komma 3 augusti, men det fanns inga officiella så här datum om det. Så jag bara, okej, vi får väl se om det kommer något Summer Games överhuvudtaget. Och nu är det liksom, det är augusti. Det brukar komma mycket tidigare, har jag för mig, än vad jag har gjort nu. Det brukar inte typ ta slut nu. Men skitsamma, det vi ska göra idag i alla fall är att kolla in lite skins och sådär, för det är det jag bryr mig om mest. Jag har spelat lite grann för att samla upp lite lådor, men vi har inte supermånga lådor tyvärr. Men vi ska öppna några lådor också. Så vi går in här på What's New. Jag har försökt att inte se för mycket spoilers, men jag har ju sett lite grann såklart, utan att jag själv har valt det. Men som vanligt har de 3 styckna skins som man låser upp genom att spela spelet, som de brukar göra. Så första veckan är det ju ett skin, vilket är det då? Första veckan är det Tracer. Så det du ska göra är alltså att spela Quickplay, Arcade eller Competitive och vinna 9 matcher. Som ni ser har jag vunnit 5 stycken nu när jag samlar lådor och sådär. Så ni ska vinna 9 matcher som får en Tracer skin, det är helt gratis. Och det kommer även gälla Bastions och Orissas skins veckan därpå då, helt enkelt. Så vi börjar att spana in skinsen. Ni kan ju redan det här säkert. Ooh, Sandcastle. Okej, den här var ju faktiskt, alltså såhär, den var ju inte så snygg, men den var ju väldigt cool för temat. Och han har till med den här lilla hinken som kidsen brukar använda. Och så fågeln är i party mode, har såhär solstrandslinnet på sig, solbrillorna, riktigt cool. De här jäkla gröna och lila grejerna vet jag inte riktigt vad det är. Och, jag vet inte vad de ska vara, men det var ju ganska snyggt skin, ganska coolt. Skulle jag använda det själv? Kanske inte. Men coolt så här på sommaren om man vill känna för det liksom. Ice cream, det här var lite lika så här, inte så snygg men väldigt rolig för temat liksom. Har till med grädden och körsbär på huvudet. Jäklar vad häftigt det var. Och så här våffelkexet här nere. Ja, hörni, det här skinnet var faktiskt coolt. Det här gillar jag faktiskt. Om jag ska vara helt ärlig. Alltså gud vad lågt ljud det har. Så, den här gillar jag. Union Jack. Okej. Hon har brittkläderna på sig. Ser man Storbritanniens flagga på sidan här. Varför, vad har det med Summer Games att göra, tänker jag. Jag har ingen aning. Ni kanske vet. Var den här snygg? Nej, den här var inte snygg. Det måste jag säga. Men Tracer skins brukar inte vara så jättesnygga, tror jag. Eller brukar de det? Kanske. Nej, jag tror inte det. De brukar inte vara så snygga faktiskt. Tropical. Här har vi Baptiste. Men det här var ju ändå ganska... Den här var ändå ganska cool. Skjorta, kortbyxor, knäskydd som man brukar ha på sommaren. Alltså det är ju så här, Summer Games, de brukar inte ha så snygga skins. Men det brukar ju vara, alltså tema, det är ju liksom så här, det är ju tema, verkligen. Så det passar ju på sommaren, men inte resten av året. Fiskarn. Fiskarn. Bra namn. På min av Fiskarna 98. Fiskarn, har Fiskarna fått ett eget skin i? kolla, hon har fiskar som hänger på sidan. Och så har hon sin fiskkeps. Hon har, vad ska det där vara? Hennes klubba, vad ska det vara? Ska det vara fiskekroka kanske? Jag vet inte, fiskenät där. Nej, jag måste säga att det här gillar jag. Flytväst på axeln där. Nej, den här gillar jag faktiskt. Jag gillar den faktiskt. Häftigt med fiskarna på sidan så här också. Det är inte så fräscht kanske, men det är ju coolt i ett spel. Karate. Den här passar ju verkligen. Den här passar ju verkligen Doomfist. Summer Games. Ja, visst. Det ska ju vara lite sportinspirerat, men jag vet inte. Ja, men det var ganska cool. Inte så här jättesnygg, inte jättespeciell. Men det är liksom karate. Va? Fan, vad kan det bli? Svart bälte också, det är ju bra. Surf's Up. Den här har jag faktiskt sett innan. Och först tänkte jag, jäklar vad cool. När jag bara såg typ huvudet och så här. Men sen så vände den på sig. Hennes vingar är surfbrädor. Hennes vingar är surfbrädor på riktigt. Är det snyggt? Är det snyggt? Nej, det tycker jag inte. Det är inte snyggt. Hallå. Alltså, annars var den ganska cool faktiskt. Färgerna kanske inte är jättebra. Men alltså,
Jag gillar att det är så här vattentema, fast så ser hon ju typ ut i vanliga fall också, men ändå. Surfbrädorna, skitfullt. Annars så helt okej. Alltså, ja, jag vet inte. Lifeguard. Okej! Ja. Helt okej. Gillar detaljen på foten att hon har haft sandaler på sig, så hon ser lite blekare ut här. Där sandalranden är. Det är ju faktiskt väldigt snyggt. Lite onödigt avklädd kan jag tycka, men det är ju sommar också, så det får man väl räkna med. Helt okej. Skulle jag, alltså är det något av de här skills jag verkligen vill ha? Ja, då är det väl fiskan kanske. Annars så vet du fan, alltså nej, jag tycker inte skillsen var så jätteroliga faktiskt. Men fiskan var helt okej. Det är väl typ den jag helst vill låsa upp i så fall. Här kan vi kolla lite emotes också. Warm up. Ja, men den där var en bra emote, det tycker jag. Ja, var det bara en? Åh. Victory poses. Ja, det är bara de här medaljerna. Åh, cute doggo! Ja, det där är bra. Den där var faktiskt rolig, häftig. Och hamstern har sin medalj där också såklart. It's not that hot. Nej, Anna är ju från Egypten, så det är klart hon inte tycker det. Bullseye. Best way to win is to rig the game. Vänta, så the best way to win is to win the game, eller som the best way to win is to rig the game. Jag vet inte. Glad midsommar. Lite sent där, Birgitte. Det var ju midsommar ganska länge sedan nu. Men tack ändå. Det där passar ju dig, va? You picked the wrong side. Ja. I'm going to break down tape of this. Break down, okay. Imitate the best. You learn something new every day. No job too big, no score too small. Okej, alltså va? Ja, just det. Four. Han har ju sin golf victory pose där. Lite sprays. Åh, den här var ju häftig. Vi går igen de här lite snabbt bara, för de är inte så jätteroliga. Åh, intro. Vacation. Åh, den där var bra. Target practice. Ooh! Okej, den där var riktigt cool. Den där gillar jag skarpt. Skjuter Bob i huvudet. Okej, det var allting nytt. Så nu ska vi öppna lite lådor, tänkte jag. Och jag har även gamla lådor. Ni ser. Jag har gamla lådor. Här har vi dem, 8 stycken. Ska vi gå igenom de gamla också? Eller ska vi skita det? Ska vi gå igenom de här standardskinsen också? Eller är det bara... Eller lådorna menar jag såklart. Eller är det bara dumt? Vi kan väl göra det lite snabbt, några stycken i alla fall. Se om vi låser upp någonting coolt. För jag är ju liksom... Det är så här, man får så ofta duplicates och sådär. Nu får jag i för sig inte det, märker jag. Amused. Men det är ju för att jag har inte spelat så mycket Overwatch alls sen Echo kom ut. Så jag lär ju få mycket Echo-grejer. Ja, det är mycket Echo-grejer man får nu, men det är ju såklart. Det är ju bra i för sig. Ja, väldigt mycket Echo. Att jag inte har... Jag har inte tänkt på det, att jag kanske borde öppna lådorna så att man får Echo-grejerna också. Men jag har inte alls tänkt på det faktiskt. Men det är nice, då får vi lite mer till Echo i alla fall. Oh, Legendary! Ja, men ja, currency. Jag har ju det. Jag har nästan 17 000, så det är ganska lugnt. Jag behöver inte mycket mer pengar nu. Det är så här, jag sparar alltid pengar till... Till de här Summer Gamesen och sånt där. För att jag tänker så här, ifall det kommer något skin jag verkligen vill ha och inte få den i en låda, då ska jag köpa den liksom. Med in-game currency. Oh! Ja, den där är inte så cool kanske. Men det kommer ju aldrig någon skin jag verkligen vill ha som jag inte lyckas köpa eller låsa upp i lådor. Det är så här, jag har ju använt currency för att köpa skins, men jag har fortfarande mycket. Så det är så här, det är inget... Det är lugnt liksom. Det är lugnt. Men det är ju nice att ha mycket cash när det kommer skins, tycker jag. Faktiskt. 17 000 nu. Ja, men ska vi... Hur många vanliga lådor är det kvar nu då? Ja, 6. Ja, okej, vi kan väl dra igenom de här lite snabbt nu, så slipper jag se de här i menyn sen när jag spelar Overwatch. Alltså, jag har ju som sagt inte spelat så mycket Overwatch senaste tiden här. Jag har mest spelat The Crew, Assassin's Creed,
Vad jag spelar mer då? Call of Duty, Modern Warfare, Warzone och sådär. Overwatch har halkat lite efter faktiskt. Faktiskt. Ja, det är så här, jag känner att jag ser fram emot Overwatch 2. Jag höll på att säga 3 där, men det är så här, Overwatch känns lite, det känns lite smådött. Det är så här, det är inte så många som spelar längre. Det är inte så många som vi ser på YouTube för det mesta. Men då tänker jag så här, vill just du se mer Overwatch? Skriv en kommentar om det. Dra en like på videon så vet jag. Oh, ledde det på sista. Ja, Doomful fick jag. Jag hatar Doomful. Vi öppnar väl de andra också. Varför har jag den här ens? Yay! Bra grejer va? Verkligen. En 11 anniversary boxes. Varför har jag 11 stycken anniversary boxes? Har jag spelat under anniversary eventet utan att tänkt på... Nej, jag vet inte fan. Just det, på anniversary får man ju från annat också. Alltså då får du ju så här, ja, Halloween-grejen också. Det är ju faktiskt väldigt nice. Så jag kan ju få, alltså kan jag få Summer Games? Nej, det borde inte kunna vara. Att jag, kan jag låsa upp Summer Games skins från det här Summer Gameset nu? Nej, det borde man inte kunna. Det hade varit ganska sjukt. Det hade varit ganska sjukt faktiskt. Så jag tror inte det. Oh, 3 lila. Alltså jag, de här som inte är så viktiga just nu, de går jag bara igenom snabbt. Sen när vi öppnar de riktiga lådorna så kollar vi lite mer noga vad vi får, tänker jag. Åh, Legendary! Ja, det är ju faktiskt ett Summer Games skin, men det är inte det här året Summer Games. Så det var ju ändå bra. Åh, en till! Oh yeah, vad är det där för? Magician. Den är ju faktiskt nice, den ska vi equipa direkt. Ja, jag vet att jag väldigt gärna ville ha den förut, men jag låste aldrig upp den. Jag köpte den aldrig heller. Ja, där, nu är det sista lådan här. Eller jag tror vi har en till sån Legendary Anniversary box också. Tror jag. Ja, precis. Så. Nu ska vi se vad vi får här. Ja, Diva. Vad i helsefyr. Vilken rolig. Ja. Ska vi se här. Så, nu är vi inne på Summer Games. Så nu börjar vi köra här. Får vi se vad vi får. Jag vill ju ha fiskarskinnet där då. Glad midsommar. Ja, glad midsommar. You're not scared, are you? Alltså, jag gillar Britte. Matilda Smedius som gör hennes röst har jag faktiskt spelat med. Så det är väldigt coolt. Four. Så det är faktiskt väldigt coolt. Det är jag väldigt glad över. Alltså gud vad mycket... Best way to win. Nu har vi, de där hörde vi nyss ju. Kan jag få några vettiga voice lines i så fall? Ja, åh gud vilket fin skin. Ja, det där var ju bra i och för sig. Shader, follow me if you want to. I'm too old for surprise someone need to tuck you in. Alltså, Anas voice lines är ju väldigt bra överlag tycker jag. Faktiskt. You picked the wrong side. I'm going to break down tape of this. Ja, gör det du. Okej, 3 kvar. Kan jag snälla få... Oh, nu då! Nej! Och så var det från... Det där är ju gammal skin ju. Imitate the best. Alltså gud vad mycket echo-grejer jag har fått nu. Det måste ni hålla med om. Det måste ni hålla med om, eller hur? Okej, Finlands flagga. Jag vet inte varför jag fick den. Okej, jag har nästan 18 000 nu. Så jag har ju råd att köpa fiskinnet. Okej, sista lådan. Håll tummarna för mig nu. Fiskin. Ni bara, ja, Kevin är dum i huvudet som vill ha fiskinnet. Nej. Men vi fick 18 000. Också den där victory-posen. Okej, ska vi gå in här och så köper vi den istället, tänker jag. What's new? Unlock. Ja. Equip. Så. Mark all the scene. Så där. Hörrni, tycker ni att det här är kul? Vill ni se mer Overwatch på kanalen? Dra en like på videon. Skriv en kommentar. Klicka på prenumerera-knappen. För att som ni vet, vi satsar på 20 000. Nej. Vi satsar på 10 000 prenumeranter innan 2020 är slut. 20 000 prenumeranter hade varit ganska sjukt, måste jag säga. Det är kanske det vi skulle satsa på egentligen. Nej, skitsamma. Hörrni, tack så sjukt mycket för att ni kollade på den här videon. Så får ni ha det så bra. Så just det, imorgon. Imorgon kommer en annan video. Då kommer det när jag spelar Star Wars Battlefront 2. Jag håller på att spela igenom den kampanjen. Och det var ett tag sedan förra delen kom. Men nästa del kommer imorgon om allt går som planerat. Den är inspelad så här.
Så kolla jättegärna in den om ni vill, om ni är intresserade av Battlefront. Så håll utkik. Bra. Då hörs vi imorgon. Bra. Ha det gött nu. Hej då.